Jag bara undrar en sak. Varför är det ingen som bryr sig om allt som händer? Allt som jag minns, det är snart borta. Varför ska det behöva vara så? Varför kan inte jag få ha mitt land? Jag kan knappt sova ibland. Jag ska gå och lägga mig och sova. Jag tänker på allt som har blivit. Det känns som det är för sent. Som glöden slocknar.